Kapitel 4. Annika Strömberg. Annika Strömberg plockar upp mobilen som ligger precis bredvid hennes bil som står parkerad på Nytorgsgatan. Konstigt, tänker Annika. Jag märkte inte ens att jag tappade den. Fodralet är lite skadat, märker hon. Jag borde ordna med PIN-kod, tänker hon, när hon ser att skärmbilden är en annan och apparna är i oordning. Jag måste sluta låta barnen leka med min mobil, fnissar hon inombords. Men det är härligt att de är så tekniska redan. Annika är stressad eftersom hon redan är sen till jobbet och stoppar ner mobilen i handväskan samtidigt som hon öppnar bildörren. Hon halkar till men lyckas hålla balansen. När Annika öppnar dörren till redaktionen i TV-huset kommer hennes chef emot henne. Du, vi har flera sjukskrivningar idag. Kan du vara snäll och åka till Södersjukhuset och göra några intervjuer med folk där om alla olycksfall på grund av halkan? Frågar chefen så fort han får syn på Annika. Har ni verkligen ingen annan att skicka? Jag ska ju träffa Uruguays ambassadör 1:00. Det är en viktig intervju som jag måste förbereda. Du vet, det är en del i vår reportageserie om Sydamerika, svarar Annika surt. Tyvärr, men det behöver inte ta så lång tid. Kameramannen väntar redan nere vid bilen, säger chefen. Om du tar hand om det här kan du få gå hem tidigt i eftermiddag. Du slipper kvällspasset. Snälla, lägger chefen till. Okej då, säger Annika. En ledig kväll är precis vad Annika behöver. När Annika har intervjuat överläkaren på ortopedkliniken om morgonens alla brutna armar och ben ber hon att få träffa några patienter. På väg in i en sjuksal tar hon upp mobilen för att meddela sin man att hon kommer hem tidigt idag. Hej! En glad överraskning. Jag kommer hem tidigt. Vi kan ha en riktigt mysig familjekväll. Hur dags hämtar du barnen? Puss och kram, din Annika. Hej, vad snällt att du ställer upp på en snabb intervju. Du heter Jonas Björk, va? Vad var det som hände? Har du mycket ont? Frågar Annika. Ja, usch. Gatorna är opålitliga så här års. Snälla du, skulle jag kunna be dig om en sak? Jag har tappat min telefon och jag behöver få tag i min flickvän, säger Jonas. Annika tittar på klockan och tänker att det här måste gå fort om hon ska hinna till Uruguays ambassad i tid. När intervjun med Jonas är klar säger Annika stressat. Det är svårt att hitta någon som har hemligt nummer. Hitta.se och sånt funkar inte då. Vad jobbar hon? När Jonas berättar att hon är chef för Sveabankens valutaavdelning mjuknar Annika. Där jobbar min man, Emil, ler hon. Jonas ser hoppfull ut, men då avbryter kameramannen deras samtal och frågar om han kan packa ihop kameran. Klockan är redan 12. Annika nickar åt kameramannen att de är klara och skriver snabbt ner sin mans mobilnummer på en servett som ligger på Jonas sängbord, medan kameramannen småspringer ut ur rummet på väg till SVT-bilen. Krya på dig, säger Annika till Jonas innan hon skyndar iväg till sin taxi mot Uruguays ambassad. I taxin kollar Annika mobilen och ser att hennes man inte har svarat på hennes fråga. Annika blir sur och skickar iväg ett sms till. Kan du svara lite snabbare tack? När hämtar du barnen? Kram. En patient i sängen bredvid har med stort intresse tagit del av både intervjun och Jonas samtal med Annika Strömberg efteråt. Han sätter sig upp i sängen, tar sina kryckor och hoppar fram till Jonas med sin telefon. Du kan låna min telefon.
Jonas tackar så mycket och knappar genast in numret som Annika lämnat och ringer. Signalerna går fram, men han kommer bara till en telefonsvarare, så han avslutar samtalet och skriver ett sms istället. Hej Emil, din fru Annika Strömberg har just intervjuat mig. Jag fick ditt nummer av henne. Kan du vara snäll och ge mig numret till din chef, Jasmin? Jag är hennes pojkvän och jag har tappat bort min telefon. Tack på förhand, Jonas Björk. Sen lämnar Jonas tillbaka telefonen till sin rumskompis och tackar för lånet. Han stönar och lägger sig till rätta i sängen. Det gör ohyggligt ont i benet. En sköterska kommer in och frågar Jonas hur han mår. Han får värktabletter och en liten stund senare somnar han. Va? Är du redan hemma? Säger Emil Strömberg förvånat till Annika när han kommer hem med de 2 barnen från förskolan strax efter 5. Varför hörde du inte av dig? Jag har faktiskt smsat dig flera gånger, men du har inte svarat, säger Annika surt. Jag fick sluta tidigt för en gångs skull och vill ha det mysigt med familjen, men du bryr dig inte ens om att läsa mina sms. Både Emil och Annika är trötta, hungriga och irriterade. Snart grälar de så mycket att barnen börjar gråta. Då får de dåligt samvete och tystnar. Lite senare på kvällen i soffan framför tvn tar Annika fram sin telefon. Titta, här ser du att jag har smsat dig flera gånger och du har inte svarat, säger Annika triumferande och visar ett sms. Hej, en glad överraskning. Jag kommer hem tidigt. Vi kan ha en riktigt mysig familjekväll. Hur dags hämtar du barnen? Puss och kram från din Annika. Men din telefon ligger ju ute i köket. Jag såg den precis nyss. Vad är det här för telefon? Frågar Emil. Jag lovar, jag har inte fått några sms. Undrar vem du har messat? Oj, säger Annika och tänker på mobilen på gatan på morgonen. Emil skrattar när han anar vad som har hänt. Ärligt talat, är inte det här ett tydligt tecken på att du behöver börja använda dina läsglasögon, skrattar han. På sjukhusets ortopedavdelning vaknar Jonas och rumskompisen frågar om han vill se svaret på smset som han skickade. Jonas blir ivrig och rumskompisen hoppar på kryckor fram till Jonas säng och håller upp telefonen. Jasmins privata telefonnummer 070-123-4567. Hälsningar Emil Strömberg. Jonas ber att få låna telefonen igen och skriver ett sms som han skickar till Jasmin. Älskling, jag har brutit benet och förlorat min telefon. Kom till ortopedavdelningen på Södersjukhuset om du har tid. Puss och kram, Jonas.